God morgon, god morgon. Idag ska vi till Positano. Jag är så taggad. Ja men. Så nu är vi på väg till hamnen där vi ska ta båten. Och det tar ungefär en timme och vad tar 20 en timme och 20 minuter va? Ja. Ja. En timme och 20 minuter. Sen är vi på Positano. Nu har vi anlänt till Positano. Och här ska vi vara idag. Vi ska vara på en liten dagsuppgift. Vi ska kolla in stället. Ja, vi får bara hänga med. Där kom vi ju med båten. Så nu har vi vandrat upp hit till den här magiska utsikten. Vad har vi på agendan idag då? Nej, men vi ska väl bara strosa runt. Vi ska till ett litet fik där vi vet att de säljer jättegod glass. Ja. Har vi tänkt. Ja, bara se stan. Och jag ska leta efter en hatt. Du ska leta efter en hatt? En hatt ska jag leta efter. Ja, det är typ lite det. Ska vi se vad som händer. Vilken utsikt. Ja, helt sjukt. Okej, nu har vi haft vår fotoshoot. Det här var... Och det här var location vi hade för fotoshoot. Som ni kommer se på Instagram sen. Superbo. Nu ska vi nog... Leta efter ett bra ställe att sätta oss och äta lite mackor på. Glass. Och glass. Och glass ska vi ta sen. Då ska vi leta efter en hatt om vi hittar någon. Vi ser. Jag har hittat lite hattar. Vad tänker du för stil då? Jag kan köra ju en glass. Som Ola Conny har. Nej men, Gustav. Eller så tar jag en snitt. En ny sån. Nej, är det en tjejhatt kanske? Jag tror det inte. Jag kille, här är väl min kortare sån här är väl kille. Nej, inte den. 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 Till en, vad säger man, gelateria eller något. Det är lite fik. Ett fik är det ju. Det är på väg till ett fik. Som heter. De har typ någon sån här glass. Som är, ja men typ lite så här känd. Vad säger du? Här heter det. Colina Positano Bakery. Det verkar ju ha lite allt med. Pizza, sallader, kaffe, glass. De har lite allt möjligt. Ja, så jag ska ha glass. Ja, jag med. Den här är glassen. Så de är. Hej, nu blir det glass. Kolla, Beckes glass. Oj, oj, oj. Häftig. Ascool är den. Okej, nu ska vi äta. A little motherfucker. Det
liksom. Okej, nu har vi satt oss här uppe nu på längs vägen. Favoritspot. Ja, favoritspot där vi fotade. Men det blir ingen hatt för mig idag. De kostar 950 spänn. Det kändes lite ovärt, det är ändå snart först den kommer här. Sorry. Så det är ingen på. Nej, så det blir ingen hatt. Men vad tycker vi om Positano då? Jag älskar Positano. Ja, du älskar Positano. Ja, Positano är väldigt vackert. Jag rekommenderar alla att åka hit i alla fall. Men man gör det också på en dag. Ja, alltså det, vi är ändå väldigt glada att vi valde att bo här. Alltså dels för att det är jättedyrt. Ja. Men det var också väldigt coolt att åka hit med båten. För då såg man verkligen. Man såg ju Amalfikusten och massa andra ställen på vägen. Ja, det kan... Så det blev en hel upplevelse hela det också. Att få se det här utifrån. Mm. Men också så här, man måste åka hit. Alltså det är så vackert. Ja. Det är typ bland det vackert. Så här, när man har sett det i filmer och på bilder, kul att få se det med egna ögon. Det är otroligt vackert här, men alltså, jag tycker ni ska bo som vi gör. Ja, vi bor ju i Salerno och sen så åker vi då två hit och det tar ungefär en timme och 20 minuter som vi nämnde innan. Exakt. Och det är jättesmidigt. Så vi hämtar den upp oss här sen. Ja, så bokar man då på direkt ferry eller någonting sånt där heter det. Ja, fast på engelska då. Direct ferries. Direct Paris. Ja, vad betalade vi? Typ tur eller tur? 700 då ju. Ja, fast tillsammans. Ja, tillsammans. Så, 700 delat på 2. Ja. Tycker jag är värt. Ja, det är det. Men får den fina utsikten också på köpet. Ja, ja, ja. Det var lite som drönarbilder verkligen. Man kunde få det ute. Men som vi bor i Salerno och Det tycker jag faktiskt att borde göra. För då kan ni ta också med båten och gå den till Amalfi. Och sen från Amalfi då ju. Så släpper de av lite folk. Och sen drar den hit till Costa. Man kan ju också åka till Capri, Sorrento. Allting. Det är jättemånga olika ställen. Och det är ändå billigt där vi bor. Så det tycker jag absolut att ni borde göra i så fall. Och så åker man hit på liksom dagsutflykt. Ja. Men jag också släppa en dag. Så det är gött. Vi har vattnat ut pengar och vi ska få se vad vi ska köpa. Jävla trafik här. Det är typ här uppe. Ja. Det är bra att ha kontanter här. Ja. När vi var i Kroatien fick man tänka lite mer på vilken bankomat man tog ut i. För att där tar de mer avgift när man tar ut. För att det är privatpersoner som äger. Ja, som äger bankomaterna och då tjänar pengar på den avgiften som blir. Men här, som vad vi har googlat och det, så ska det inte vara något problem med vilken mat man tar. Men ja, skitsamma. Det kanske är bra att veta när man är i Italien. Men nu har vi i alla fall tagit upp pengar och du vet i alla fall att du ska köpa en grej. Ja. Jag är lite osäker, du får se. Ja, men ni får se vad vi ska köpa. Ni som känner mig. Ni kommer nog... Ja, det också, men ni kommer nog bli lite förvånade vad jag kommer köpa. Folk tror nog att jag hoppar mer än dig, men det kommer faktiskt. Ja. Men jag vet inte, jag har en konstig syn. Jag har en... Men direkt när du kom hit, jag är så sugen på att bara köpa något. Ja, men jag, ibland får jag något så här, jag måste bara handla. Men det är kul att köpa någonting härifrån för att komma ihåg, men ha någon liten symbolisk grej typ här. Exakt. Men, vi får se nu vad det blir. Den blir det nog. Tänk så att de är inne typ ha kök eller något sånt här. Ska vi köra på den? Den var vuxen. Ja. Jag tror jag kollar på din. Men de är jättefina, men det räcker med. Det var inte bara jag. Ja, vi kan stå. Eller kan gå ner. Ja, vi kan, här kan vi stå. Alltså gud, mitt köp gick så fort. Okej. Jag kan inte ens filma. Alltså okej, jag har kollat på de här hela dagen. Och folk kanske tycker jag är töntig nu. Nej, men jag tyckte också att vi skulle köpa dem. De här köpte jag. Små lemons. Alltså de var så, och det är guldplätering. Så att de liksom håller bättre. Det kostar ändå 400 kronor. Så att det... Oh, 100 spänn för en tavla. Jag vill ta på mig dem. Ska du ta på dem nu? Ja. Ok,
Okej, får visa. Det passar i min outfit. Har vi Rebeckas örhängen? Ja, så tjusiga. Passar till min klänning, min väst. Jajamän. Jag är så nu. Det ser som ett roligt minne här. Ja. Ja, vad fina. Nu sitter vi på båten här. Och ska be oss hemåt. Och sen så... Jag ska bara laga lite mat. Kolla på... Kolla vilken fantastisk view vi har. Ja, det är väl det som kommer hända då. Så jag säger ciao härifrån nu. Ciao! Ciao.